Nu är ni huvudpersonerna, så att nu vill vi ha in er i det här samtalet. Och jag ska försöka leda oss genom lite olika spår ändå. Så jag tänkte att vi skulle ändå börja med det som jag tycker är viktigast utifrån vår forskningshorisont på Interaktiva, och det är användarna. Och det är ju lite grann där Jon stannade också. Användarnas behov, och det är det som kommer styra utvecklingen framåt. Och då måste vi bygga teknik och tjänstelager som passar. Och det här tror jag vi, här nickar alla, så här finns det ju fullständig samförstånd kring det här. Men användarna är ju svåra. Jag tycker vi hörde lite här före lunch, för er som var här, att användarna vill ju inte sitta och streama, de vill inte sitta och titta på TV genom fiber i soffan, utan de streamar ju TV när de vill. On the move, även i matkällaren var någon som störde sig på att man var irriterad på att man inte hade täckning i matkällaren. Så här ser ju användarna ut. Så att, häng på det här spåret nu, vad användarna kräver av oss, och så skulle jag vilja ställa frågan till panelen. Vad ser ni utifrån era olika horisonter för utmaningar just i den här utvecklingen som är så användardriven? Jag tycker att en fantastisk grej som har hänt på senare år som man har fått upp ögonen för, det är alla de här OTT-tjänsterna, det vill säga saker som går utanför de etablerade telebolagen där man bara kan abonnera på Netflix på sitt bredband utan att beställa det av någon annan operatör. Det har liksom slagit fast i, hos användarna, att man kan se på TV på olika sätt och man behöver inte beställa någon gammal TiVo-box för att se på TV längre. Just det. Användarna tar makten lite grann. Men då skulle jag vilja problematisera OTT. OTT-tjänster som går på, i matris på något sätt i de gamla systemen slår ju bland annat undan benen för en del av det som har varit betalmodeller för innehållsproduktion och sådana saker. Man håller på att skruva i de här affärsmodellerna. Du var inne lite på det, Magnus, att vi har fungerande affärsmodeller nu. Men är de verkligen, är de hållbara? Det låter som en fråga för dig, Jeton. Men jag tror ju att det måste itereras snarare innan vi hittar affärsmodeller som funkar helt och hållet. Men för alla led, det är, liksom. Det är en bra ansats. Det är ju precis i början på den här utvecklingen. Mm. Mm. Någon som vill hoppa in? Hoppa in, hörni. Här kommer någon. Ska vi bara ha en liten mikrofon? Ja, Andreas Aurelius, Vinnova. Jag undrar hur ni gör när ni tar reda på vad användarna vill ha framöver. Alltså, om ni ska leda utvecklingen, har ni användargrupper som ni jobbar med, eller hur gör ni det rent praktiskt och hur vet ni? Du riktar frågan till mig. Ja, ja, du tittade på mig så. Vi har ju självklart väldigt tätt samarbete med användarna. Vi har väldigt många olika forum. Man kan kontakta oss via Facebook, Twitter. Vi har egna tittarforum och där vi fångar upp och där vi faktiskt inom produktutveckling också är med och svarar på frågor. Då får vi direkt koppling till vad som funkar idag och vad som skulle vilja ha, vad användarna vill ha ännu mer av. Jag kan ju bara få då understryka ändå att hela vårt institut sysslar med, och det här vet du, sysslar med att studera beteenden. Och det är ju en komplexare fråga än att bara fråga dem. Frågar man användarna vad de gör på TV så säger de en sak. Tittar man på vad de faktiskt gör på TV så gör de ju någonting helt annat. Och det gäller ju nätet också, till exempel det här med porr som ingen någonsin skulle svara på, men som väldigt många håller på med. Så att det är ju både och. Svaret är egentligen att både studera trafik och faktiska mönster, men också förstå behov. Titta på vad är det de gör. Vi har ju antropologer anställda som tittar på vad gör folk? Vad är det de vill göra? Vad är det som hindrar dem från att göra det de vill idag? Alltså IT någonstans, eller kanske bredband då i det här fallet, eller mobil, som möjliggör det för att människor ska kunna få tillfredsställelse utan gnissel. Men den generella förväntan är att det ska funka med IHD på alla devices. Och det är ju ganska ett område som det är ganska mycket utmaningar, eftersom att det finns väldigt mycket teknik som ska fungera och väldigt många olika nyanser av den här tekniken som måste samexistera. Mm. Annars är ju inte vi så himla användarnära, så att vi får mer krav från våra kunder. Jeton hade något som sen släppte in i. Ja, just det här med teknik, och mycket av det som vi hör från feedbacken från användarna är att saker inte funkar som de ska. De har något problem med sin webbläsare, deras app funkar inte, deras mobil är inte kompatibel. Alla de här utmaningarna måste vi självklart bemöta. Och vi är inte riktigt där vi kan säga att allting kommer funka på alla plattformar. Och vi kan heller inte säga till användarna att det är ditt fel, utan vi måste ju självklart fånga upp det och göra det bästa av det. Men förväntan finns där och den är väldigt hög hos användarna. När man tittar på vanlig TV och man tittar på en fredagkväll och bilden skulle helt plötsligt
buffra eller stanna upp. Det skulle ingen förvänta sig och ingen skulle bli glad över det heller. Men det är det som är vardagen inom streaming. Och vi är inte riktigt där än, men förväntan finns där redan idag. Det är som anpassade förväntningar på något sätt som inte ens tänker på att vi har. Ja, det är otroligt intressant. Vi sa det precis innan här att när någonting buffrar då så står det TV4 fungerar inte på något sätt in till varandra. Fast det inte är i väldigt få fall ert fel när det blir så. Jon? Ja, först vågar jag. Det första är det här med tekniken. Jag tycker man ibland överdriver. Det här är ju fel egentligen av mig. Vi är en stor fiberoperatör och levererar höghastighetstjänster. Men jag tycker att man ibland övervärderar det. Det går att leverera väl fungerande tjänster med ganska låga bandbredder i streaming som folk är jättenöjda med. Så ibland så stirrar man sig blind på tekniken. Det andra, det är det här med hur man ska bygga tjänster. Vad gör användarna på nätet? Ja, elefanten i rummet, det är förstås att allting bygger på spionage. Det är det man gör. Och jag tycker att det vore fint om man då som tjänsteutvecklare när man bygger de här tjänsterna, jag skulle vilja inkorporera det som är någon sorts CSR-profil för de bolag som bygger det. Jag tror det finns en marknad för tjänsteföretag, dagstidningar, medieföretag som är väldigt öppna med hur vi gör. Så att om folk förstår att okej, jag betalar med att visa mina data, då får jag tillbaka det här. Upplys folk om det på ett bra sätt. Det kan finnas en bra synergi med det. Då sätter man användaren i fokus. Nu gör man tvärtom, nu gömmer man sig. Precis. Jag kommer ihåg, jag har bloggat om det där någon gång. Jag föreslog att man skulle göra en trestegsmodell, en affärsmodell där det dyraste är ju att behålla all sin data fullständigt intakt. Och sen finns det en trappstegsmodell där då allt öppet är gratis. Det finns ju några som kallar för privatliv i stöld. Får jag gå tillbaka till det här med OTT ändå? Ja, här har vi en fråga. Ja, Anders Broberg, Storkastronstad. Jag bara undrar, när det gäller media, de utmaningar som finns, vad är de största? Är det inom tekniken eller är det inom rättighetsinnehavarna och affärsmodellerna? Liksom vad är det som hindrar den utveckling jag tror vi alla liksom ser eller vill ha i form av att kunna se vad som helst, var som helst? Mm. Panelen? Alltså, jag tror att det där är en kombination. Jag menar, det är inte bara... Det är klart att det finns många tekniska utmaningar att få det här att funka, men skulle man bara fokusera på att jobba med tekniken så tror jag faktiskt man löser det. Men det är ju också, du var inne på innehållsägarna, de har ju stor makt. Och jag tänker bara på det här med att just nu är ju tjänsterna fragmenterade i många tjänster beroende på att det är många som, alltså en tjänsteleverantör äger ett visst antal filmer eller så, och då är det tvungen att gå till den. Och det där kanske inte är så användarvänligt, men det är väldigt svårt att lösa upp, och det är inte en teknisk fråga utan det är liksom en affärsmässig fråga hur man kan dela content mellan tjänster och ändå alla tjäna pengar på det på ett bra sätt. Och jag har inget bra svar på, men jag skulle, och sen skulle jag också vilja säga, komma tillbaka till det här med hållbart. Det gäller ju, det går kanske att blåsa på så att man liksom löser alla tekniska problem till vilken kostnad det än är. Men det har vi inte råd med liksom, av hållbara skäl och energimässiga skäl, för att det kommer att dra för mycket energi. Så att, det är också en viktig fråga med, och det gör frågan mycket, mycket svårare. Det är komplext. Det var en bra fråga. Innan vi går vidare måste jag bara få avrunda den resonemanget här. Jag tycker att det är en otroligt intressant fråga, och det är naturligtvis väldigt många saker som samspelar. Det jag tyckte mig höra före lunch här när vi hade en del av operatörerna på scen var ju att man ändå har insett det här att användarnas behov kommer att styra, att man måste börja ställa om. Det här vi låser in, vi säljer på er, det kommer inte att vara hållbart. Och det tyckte jag att man började höra, att det finns en väldigt tydlig vilja att komma ur. Och det är en bra utgångspunkt. Fler frågor var det här någonstans. Här har vi det. Ja, men jag skulle vilja fråga om quality of service. Om ni tror att operatörerna kommer ta betalt från innehållsleverantörerna för quality of service. Speciellt från OTT-leverantörer och TV4 till exempel. Kommer TV4 behöva betala till operatörer för att leverera sin content? Ja, vi får väl kanske börja med TV4 där. Förlåt, Jon. Ska jag svara på den där? Helst inte. Helst inte? Okej, Jon. Varsågod. Alltså, vi är ju operatör. Vår hållning är att vi välkomnar de här OTT-tjänsterna. Jag tror att det blir väldigt svårt att sitta och... Vår uppgift är att tillhandahålla så bra bredband
som möjligt. Att på något sätt börja ta betalt av innehållsleverantörer. Vi försöker tillhandahålla en så bra galax som möjligt där man kan röra sig så friktionsfritt som möjligt på olika sätt. Sen är det så här att, som Anders från Stokab nämnde, så finns det ju problem. Och det problem är ju då att om man då har operatörer som har affärsmodeller med gamla strukturer där man behöver försvara innehållstjänster, då blir alla OTT-tjänster blir per definition ett hot mot existerande affärsmodeller. Så därför så försöker man ju på olika sätt bromsa det. Det är möjligt att vi nu ser liksom ett skifte när man går till helt andra modeller. Det vore ju jättebra, för att då kommer ju trafiken öka i nätet och det är användarna som hamnar i centrum. Så användarna sätter ju press på operatörerna. Och det är väl det vi kanske ser. Förutom de juridiska aspekterna som naturligtvis också finns där, så tänker jag att det handlar väldigt mycket om samarbete. Eller hur? Det här är alltså aktörer som vi kan ju tolka det som att de inte vill, men de kanske också skulle vilja men inte kan. De har inte förmågan idag. Vi har inte metoder, vi har inte strukturer för att faktiskt lyckas få till de här sakerna i det läge vi är 2014. Vad säger ni om det? Ni känner igen det här, ni nickar. Magnus? Ja, det som saknas från mitt perspektiv är ju kvalitetskontrakt, för det är väldigt många handovers för att få hela kedjan att funka. Allt från kodning till DRM-enkryptering till ISP och fysiska nät och mobila nät då i värsta fall. Så att... Är det tvåpartskontrakt som du ser det, eller här är en reglering egentligen du efterlyser som ska komma från, inte jag, PTS? Eller? Nej, jag tror att det måste skötas företagen emellan. Men okay. Det måste bli ett så pass stor förbättring kvalitetsmässigt så att den här quality of experience blir så pass tydlig så att man kan ragga slutkunder på det här sättet. Mm. Jag tror inte också att det handlar inte om direkt samarbete, utan alla i kedjan måste på något sätt kunna liksom tjäna pengar och känna att de har en lönsam business i det här. Så att jag tror inte att det uppstår liksom automatiskt samarbete bara av att man vill vara schysst mot varandra, utan det är finns det inte ett business case, så tror jag inte det blir av. Ja, det är väl det lite win-win här då på temat. Om vi tillsammans får till en ännu högre kvalitet än vi kunde. Ja, precis. Mm. Någon mer som vill hoppa in? Kvalitet? Känner ni här, ni som sitter, ni är experter många av er, men känner ni att vi är nästan där, den här visionen. Vi kommer ju åt det vi vill när vi vill. Och hur många känner att ni är nöjda med hur nät fungerar idag? Upp med hand. Ingen. Ja, en, två. Ja, intressant. Så att vi har ju en bit kvar då. Även om vi tror att vi lever redan i den här väldigt, väldigt uppkopplade världen. Vad skulle ni som kan det här, ni är lite expertpanel ju här. Eller ni är väldigt mycket expertpanel. Vad skulle ni säga om vi går till just den här teknikfrågan? Vad är de stora, nu plockar jag egentligen upp lite det Anders var inne på. Alltså vad är de stora tekniska landvinningarna vi behöver göra? Vad är det som stör, eftersom det är så många som inte känner att det inte är, vi är inte där? Jätton? Jättebra fråga tycker jag. Och den största landvinningen vi skulle ha egentligen, jag var lite inne på det inledande också, att man som användare aldrig ska behöva tänka på att det ska bara funka. Man behöver inte ha en ursäkt, man ska inte behöva veta att man ska installera rätt DRM, man ska ha rätt mobiltelefon, man ska ha ditten och datten. Det ska bara funka på alla de plattformar man faktiskt konsumerar rörlig bild på. Och vi är en bit därifrån. Vi strävar ju självklart också på det, mot det. Vi på TV4 och andra mediebolag. För det är ändå innehållet som styr var att användarna kommer tillbaka till oss. Det är därför de går in på TV4 och inte någon annanstans. För att de vill se det innehåll vi visar. Och tekniken ska ju hamna i baksätet. Det ska bara funka. Det ska inte vara någonting som ska slängas fram för användarna att de har tekniskt problem. Och det är det som är idealbilden för oss. Just det. Jon, hade du någon? Ja, så här, det som är viktigt är att man satsar på fiberutbyggnad så mycket som möjligt. Alltså den här stora infrastrukturen i fastnätsoperatör och inte mobiloperatör. Så där brottas man ju med lite andra problem. Men om man tittar på fibersidan så är egentligen inte... Jag skulle säga att det är inte så stort problem. Alltså bandbredden i sig. Liksom. Alltså vi levererar ju tjänster till 1000 megabit till privatpersoner idag. Inlåsningen ligger snarare liksom på tjänstenivå, liksom att det handlar om olika DRM-skydd och konstiga idéer om hur man ska försvara. Såna här grejer som flyter upp alldeles nyligen, som att man ska blockera olika adresser på nätet, att svefilmer.com är en förbjuden adress som ingen får surfa till och sånt här.
Alltså det dyker upp de mest, det är som någon sån här return of the zombies på något sätt. Alla de här gamla vansinnigheterna ploppar upp igen. Och det där tror jag är kontraproduktivt. Ja. Även för de som tillhandahåller tjänsterna. Därför att man skjuter sig själv i foten. Alltså man ska anamma det nya och inte bita sig fast i det gamla. Det är ju ett försvar. Alltså det här zombies, the return of the zombies, det är ju naturligtvis ett försvar. Och det är ju för att vi inte har lyckats visa att det finns mer pengar. Tough shit, säger jag. Kan det finnas någonting i kortsiktigt långsiktigt här? Alltså att man tänker kortsiktigt. För det du ser ju, vi är väldigt visionär. Och du tittar facit finns. Alltså Spotify och Netflix är facit. Det går att göra. För det går inte att tjäna pengar. De tjänar ju pengar. Vad fan gör det? Det är uppfinn grejer som funkar. Det är ju inte vi som bredbandsoperatör som ska uppfinna tjänsterna eller ta betalt av innehållsleverantörerna eller styra innehållet. Det är inte vår roll. Nej. Låt de som driver innehållet få själv uppfinna egna affärsmodeller. Tack. Jag måste provocera dig lite, känner jag. Finns det någon reglering som du känner skulle kunna vara bra? Ja, en reglering som ökar konkurrensen och tillgängliggör svartfiber i växande grad vore fint. Och då måste du, det här har jag ju förvarnat dig på, men du måste ju ställa frågan om Lexbase. Lexbase, alltså om man då definierar Lexbase, det är en kund vi hade i våra datahallar. Så det handlar egentligen inte om nätneutralitet, utan det är mer den här principen att man är posten, att man behandlar liksom kunder lika. I just det här fallet, eftersom du tar upp det, så är det ju så här då med Lexbase att det var en kund som många telebolag har en paragraf i sina allmänna villkor där det står så här: man ska följa god sed. Och det lämnar ganska mycket fältet fritt vad god sed är. I vårt fall som har slagits för integritet på olika sätt och också yttrandefrihet. Det var en svår kollision mellan de två. Så var det som så att de som drev Lexbase, och eftersom jag pratat om det tidigare så kan vi se det igen. Jag tycker att de drev ansvarslöst. De gick under jorden. Det var ett stort mediedrev där Bahnhof på något sätt varit ansvarig för tjänsten. Hade man med flaggor och fanfarer själv stått upp för den där, det är möjligt att man hade hanterat det annorlunda. Men vi har i våra villkor, numera så har vi en paragraf där det står att man får inte ägna sig åt ansvarslös spridning av samling av personuppgifter. Mm-hmm. Och det är ungefär det. En slags Lexbase. Det kan man säga. Ja, det kan man säga. Så var det. Okej. Ja, då finns ju det här ansvarsperspektivet och det borrade vi ju väldigt länge i igår. Jatton? Jag tänkte säga en sak där med, du pratade om det, Jon, att ja, bredbanden funkar som det ska. Och jag tror att vi måste komma ifrån det här med att alla tänker att ja, men vår part funkar. Jag tror vi måste hitta ett samarbete där det faktiskt funkar på alla fronter. Och det är lite där vi är just nu, att alla skyller på varandra. Mm. När de ringer till oss så säger vi alltid, har du kollat om din bredbandsuppkoppling är rätt? Och så vidare. Och samma sak gäller när man vänder sig till internetoperatören. Vi måste komma ifrån det där och vi måste ha en bra insikt i hur faktiskt saker och ting funkar. Och där användarna inte ska behöva tänka på vem de ska kontakta för att kunna få hjälp med sin sak. Utan det ska vi sköta sinsemellan. Precis. Från innehållsägarna hela vägen ner. Och det är där vi måste komma som vad gäller infrastrukturen för att vi ska kunna säga att vi är världsledande. Ja, det var en väldigt fin bild den här du gav med den här intuitiva upplevelsen där det bara är alla förstår. Där är vi ju inte. Hur många här inne har hjälpt en äldre släkting att koppla upp sig eller fixa en mobiltelefon så att den fungerar, upp med en hand? Ja, då är vi ju inte intuitiva än, eller hur? Vi har en del kvar där att göra, naturligtvis. Och jag menar inte att allting ligger på bredband, absolut inte. Det är ju självklart väldigt många faktorer som spelar in, allt från vilken dator du har, vilket operativsystem, webbläsare, vilken mobiltelefon du har. Det är så stor komplexitet i frågan, så det är inte så enkelt som att säga att den här parten funkar som det ska, då är allting frid och fröjd. Mm. Och det är det som är utmaningen, ja, i den här branschen. En användare, för att fortsätta lite på det spåret men driva det lite ett annat håll. Vi hade med i visionsförklaringen så var det här öppet och demokratiskt, om ni minns det. Och sen har vi då också den här viljan att ha ett neutralt förhållningssätt och vi samarbetar vid gränserna. Nu är vi väldigt överens här igen. Men där har vi då, vi har ju en infrastruktur idag som byggs delvis som tillgänglig för alla. Men det finns också operatörer som gräver ner fiber som inte tillgängliggör det utan att det kostar pengar för en kommun eller så vidare. Den här affärsmodellen vi låser på olika sätt och vi sitter på datan på olika sätt.
Det är ju fortfarande så att man idag, på det kortsiktiga perspektivet, tjänar pengar på detta uppenbarligen. Det är därför det finns. Kan ni säga någonting om hur ni ser på det här? Jag vet att du tycker att det ska vara tillgängligt för alla och att det här borde vara neutralt. Och det är ju någonstans våran vilja här också. Jo, men vadå? Vi driver ju en kommersiell verksamhet, så det är klart att det vi gör, gör vi också för att tjäna pengar. Så gör ju alla företag. Mm. Det ser jag inte som konstigt, eller det är inte konstigt. Nätneutralitet innebär inte att man ska få gratis bredband bekostat med indragen kabel i villan utan kostnad. Så är det ju inte. Nej, precis. Men finns det då, vi pratade här tidigare, idag 25 000 för din fiber i en villa kontra att jag pluggar i ett mobilt bredband som kostar några hundralappar. 5 000 låter dyrt, du får ringa oss. Ingen reklam på scen. Nej, men ändå den här, att användarna kommer drivas av åt olika håll. Och det här är redan en gång så att vi inte har en samlad, givet att neutralitet inte betyder gratis, men exempelvis en infrastruktur, precis som Trafikverket ger oss en infrastruktur av vägar, och det är ingen som står där och säger här får inte du vara, för du har inte det ska finnas en tillgänglighet och att den ska vara neutral. Vad säger ni? Alltså, visst vore det väldigt trevligt om vi bara byggde ut så att alla fick jättebra bredbandsuppkoppling. Det vore fint, men jag tror inte det kommer att ske. Och dessutom tror jag inte att det är möjligt att dra fiber till alla heller. Så att vi har ju ett ganska stort och glest befolkat land, så att vi måste titta på rätt många kombinationer av lösningar. I vissa fall så funkar det att dra fiber. Kanske funkar att dra fiber en bit och sen får man hitta på andra accessteknologier. Kanske i kombination med andra traditionella distributionskanaler. Jag tror att man får liksom, det får bli en hybridlösning framöver för att liksom nå den här visionen. Att alla ska kunna nås av allt innehåll överallt. Och jag menar, då ska du ju kunna vara ute i skogen och konsumera din tv. Och enda sättet att göra det idag, det är ju faktiskt med satellit eller terrest, alltså marksänd tv. Du kommer inte dit med normal mobiltäckning, i alla fall inte med någon större bandbredd. Ett sätt att se på det här tycker jag är lite grann titta på uppkoppling som en mänsklig rättighet på något sätt. Det kanske är, nu tar jag ett stort ord i min mun här, men det är lite det handlar om. Alltså el idag anser alla vara en mänsklig rättighet i princip. Vi har el. Jag hade Göran Persson som huvudtalare på en konferens för några år sedan, och då sa han faktiskt en fantastisk jämförelse. Han sa, när vi drog el till varandras stuga i hela Sverige, även upp i fjällvärlden, så fanns det inget kommersiellt syfte. Alltså det var givet så att en del av de här som bor väldigt långt upp i fjällvärlden, i inlandet, det var inte kommersiellt gångbart att göra det. Men vi ansåg att vi i Sverige hade råd och borde göra det, därför att det var en mänsklig rättighet att ha el. Det är lite det perspektivet som jag är ute efter här på något sätt. Tittar man på utvecklingen i världen då, användarna, så kan man ta ett annat exempel. I Indien är det idag fler personer som har tillgång till mobiltelefon än som har tillgång till rent vatten. Och det ställer också de här storheterna, mänskliga rättigheter, lite i någon slags perspektiv. Och jag tror ju att uppkoppling kommer i alla fall vara klassat förr eller senare som en grundläggande mänsklig rättighet. Och då blir de här frågorna lite mer brännbara. Nu har vi massor med frågor här i publiken, ser jag. Åke Kista, Science City. Ja, när Stokab firade födelsedag, Anders, så var det en nyzeeländsk talare som berättade att de närmaste 5 åren kommer man att gräva ända fram till fasaden på varenda kåk i hela Nya Zeeland på statliga medel. Mm. Jag tycker det är en kanongrej. Vi är på samma spår, du och jag. Kommer till dig sen. Presentera gärna. Ja, hej, jag heter John. Jag tänkte höra, vad tror ni om framtidens IPTV? Nu så när de kör så är det ju multicast. Då är du väldigt låst till din ISP. Hur kommer framtiden se ut där? Kommer man köra unicast eller är det fortfarande multicast? Och hur ser det ut med att köra över ISP, alltså mellan olika ISP:er där i framtiden? Netflix är ju unicast.
Så det är Unicode, det är ju en förrådande, det tror jag liksom, det är en möjliggör mycket mer. Därför behöver vi också mera fiber, så är det. Så att det ingår liksom i kalkylen att man ska kunna göra olika saker och inte köra multicasting. Jag tror också att den här marknaden är för liten för att låsa in vissa tjänster till vissa operatörer. Det har ju provats vid några tillfällen och inte funkat så bra. Till exempel den mobiloperatörerna försökte göra från början. Ja, med walled garden och sådär. Kanske funkar på större marknader. Vi har pratat om det förut i det här gänget. Men där man kan få ekonomisk bärighet med hjälp av många användare liksom, i en walled garden. Men överhuvudtaget, jag tycker du tar upp en annan intressant sak där apropå unicast och multicast. Jag tror det här, nu byter jag lite spår här, men det här tillbakalutade tittandet, det som vi håller på med på broadcast-sidan idag, det här man sätter på tvn och sen låter det gå bara. Det är mycket snack i media och också oss emellan om att vi förväntar oss aktiva användare, att man ska klicka och man ska liksom vara med och sådär. Jag tror inte man får underskatta att vi kommer behöva lite slö use case också. Mm. Lite mer use case när man slänger på något och sen så naturligtvis får någonting unikostat skräddarsytt. Men någonting som passar dig. Och, framtiden är ju säkert både och, det tror jag att vi är överens om. Att man kommer behöva båda versionerna. Hade Jon någon mer kommentar? Annars har vi en fråga. Jag tänkte hoppa tillbaka till den här frågan om det här gemensamma viljan av att investera i infrastruktur. Mm. I början på 1900-talet så hade man ett race med att dra koppartråd över hela Stockholm. Jag vet inte om ni har sett bilder på hur det såg ut. Men det var ju ingen bra grej och då kom man på att det här med att koordinera och samverka var väldigt bra. Så jag hoppas ju på att vi inte ska hålla på och bygga de här solitärerna av galaxer med varsin egen liten fiberträd utan att vi faktiskt får en koordinering och att det är någonting som bland annat PTS ägnas åt så att vi kan liksom konkurrera med de som har mycket pengar för Sverige är ett litet land. PTS har ju nyligen beslutat att man inte ska tvinga Telia att uppge kanalisation i fibern till andra operatörer så som andra operatörer vill. Så att där är PTS är lite kontraproduktiv just nu. För att nå det där målet om att inte slösa pengar och dra saker parallellt med varandra. Det kommer ett annat seminarium precis efter det här tror jag som handlar om exakt den här frågan. Okej, okay, bra. Jag har en annan grej men då tror jag panelen håller med mig att det är ganska smart att använda begränsade resurser till någonting som är bra för oss alla. Mediedistribution hänger ju väldigt mycket på att det finns någon som tjänar pengar. TV4 tjänar på att erbjuda produkter från andra för att visa sina filmer. Jag såg en crowdfunding-grej här i veckan där man kan alltså väldigt enkelt med en vissling eller med en klappa händer och ta och välja bort reklamen som en del av mediedistributionen. Det finns säkert snart små gizmos som man kan ha på armen som gör det här. Hur ska man då tjäna pengar på mediedistribution? Är det abonnemang som ni tittar på? Eller? Det som du pratar om är adblockers, antar jag. Och det är självklart en utmaning för oss. Det är ju det vi tjänar en stor del av kakan på. Men det handlar helt enkelt om för oss att hitta nya affärsmodeller där man faktiskt vill konsumera trots att man har reklam eller vad det nu är för någonting man har med. Och vi har ju självklart även premiumtjänster där man kan slippa reklamen helt. Men ja, självklart svaret är klart att det är ett problem för oss. Jag kanske kan få säga, innan vi släpper in nästa fråga, så jag bara får kommentera också på det här med sina pengar. Det är klart att utifrån användarperspektiv så adblockers är ett problem just nu. Men vi vet ju också, det finns ju tendenser där vi ser också att människor ser, får vi fram en fantastisk användarupplevelse som är individualiserad. Så att jag får del av det kommersiella content som jag är intresserad av. Då anser jag ju det vara minst lika mycket värd som det redaktionella eller det filmen eller vad det nu är som man tittar på. Kanske ibland mer. Tänk själva ibland hur bioreklamen kan ju vara en del av upplevelsen. Ja, men där någonstans, men i de här nya kanalerna. Hur ser det ut? Så att det kommer andra
Vi måste bara framåt med target som inte är, vi är inte riktigt framme med target än, men det kommer. Här. Hej, Kajsa Frisell, IT- och telekomföretagen. Du pratar om uppkoppling som en mänsklig rättighet. Och det skulle jag säga är givet framöver. Vi har en digitalisering som pågår av vårt samhälle. Och för att kunna vara del i den digitaliseringen så krävs det att alla har en uppkoppling. Om vi ser på utbyggnaden av den digitala infrastrukturen så har vi ett läge där infrastrukturen byggs på marknadens villkor. Det är, vi har flera konkurrenter som bygger och som villigt investerar i den här infrastrukturen. Det tycker jag vi ska vara väldigt glada för att vi har den situationen i Sverige. Men marknaden kommer inte att räcka till 100%. Marknaden kommer inte kunna leverera 100 megabit till alla år 2020. Eventuellt så når vi 90% som den tidigare regeringens mål har varit. Och det är här statens ansvar kommer in. Nu har vi ingen statlig företrädare här på scen, men vi har ansvarig statsråd som kommer klockan 17 med Mehmet Kaplan. Och jag hoppas ju att han kommer att presentera visioner och mål för hur vi ska nå det här uppkopplade och digitala samhället för alla. För som sagt, vi har aktörer som gärna investerar, men marknaden kommer inte att räcka till minsta kapillären nu. Och samverkan krävs ju såklart, och där har vi ett bredbandsforum där statsrådet sitter som ordförande tillsammans med marknadens aktörer och representanter för kommuner och landsting och alla som är engagerade i utbyggnaden. Så förutsättningar för marknaden att bygga och tydliga visioner och mål från statens sida och samverkan på det, så tror jag vi kommer att nå ett uppkoppling till alla framöver. Kommunerna har ju gått väldigt olika när det gäller det här, där många har investerat själva just för att ha den här nya zeeländska visionen typ på hemmaplan. Och andra har inte gjort det, utan låtit marknadsaktörer gräva ner naturligtvis fibern. Nu har vi en fråga till här borta. Ja, hej. Viktor Alakörku från Ung Pirat Norrland. Jag ser det här lite grann från den här samhällsmässiga sidan då, och som en kommentar till det hela om internet som mänsklig rättighet. Den är på. Ja, bra. Då är det ju då så att Finland har ju till exempel i lag definierat en minsta uppkopplingshastighet som varje finsk medborgare ska ha rätt till. Så det kan vara intressant att nämna i sammanhanget. Men den här diskussionen känns lite enkelsidig. Just nu håller vi på att prata om internet som någon slags, I don't know, glorifierat kabel-tv-nät här. Vi pratar om att få ner tv till användarna. Det finns ju, alltså framtidens media är ju inte enkelriktad som jag ser det. Användarna är ju själva med och skapar innehåll. Hur ser panelen på det här? Ja, intressant fråga. Jag ska börja. Ja, men självklart. Det ser vi ju i alla möjliga konstellationer att man med framgångar för YouTube och diverse innehåll som är skapat av internet självt. Men det finns ju fortfarande, om man tittar, framtiden kommer ju vara en blandning av alltså premiuminnehåll och användarskapat innehåll som säkert kommer att bli bättre och bättre ju bättre verktyg som användarna får för att skapa det här. Så att, men det känns som att vi har kommit ganska långt där, att det är verkligen en blend nu. Ja, vad säger ni? Får jag bara säga en sak om det? Det har ju med den här frågan om att tjäna pengar, och där vi tycker jag nu befinner oss i en fas där användarna naturligtvis bidrar, men de får inte särskilt mycket betalt någonstans tillbaka för allt det man bidrar med. Så att här har vi ju en av utmaningarna. Hur skapar man en affärsmodell som är global, för det måste den kanske vara, och som gör att man får någonting för den. Och nu kanske man inte ska säga till dig ordet upphovsrätt, men det man själv har liksom skapat. Jon? Ja, alltså det finns ju en sån modell, den heter Google. Det är ju så här att vi bidrar alla med våra spår som man kan använda på olika sätt, och det är ju en del av deras affärsmodell. Och det är det man tjänar pengar på. Jag tror att vi måste, alltså på något sätt, så för mig så handlar det igen det jag började säga, att det är helt kritiskt att man värnar nätneutraliteten. Och då menar jag inte bara den här liksom att man ska växla trafik mellan operatörer på ett sätt, och mellan innehållsleverantörer och vi operatörer, utan att
det finns liksom spelregler som gör att man är transparent med hur saker går till när man köper saker. Det är väldigt lätt att några få stora jättar som Facebook och Google tar fullständigt kommandot över all mediedistribution och knyter sina affärsmodeller till bara dem. Liksom. Och för att undvika det så behöver användarna vara mycket mer upplysta och intresserade och olika företag. Det finns en nisch för företag som skulle erbjuda innehållstjänster på ett schysstare sätt där man inte liksom spionerar i detalj utan att berätta det. Jag är helt övertygad om det. Det är konstigt att det inte har uppstått ännu, men någon får väl starta det. Mm. Alltså givet att det du säger, vi är produkten det här, men jag menade ju att produkten kanske är just det content som många människor skapar, både själva men också tillsammans med andra, fast man kanske inte ens ser det. Content det... du skapar de flesta människor, det är väl fel att säga kanske, men många är ganska, inte kanske bidrar med fantastiskt content om jag ska vara uppriktig, utan det kan ju också vara så här att det content man bidrar med är just ens konsumtion. Det är det som, alltså hur du konsumerar annan media, vad du köper för grejer, det är det du bidrar med när du, det är det du bidrar till de här trackerna som är ute där, eller du bidrar med till Google som sen kan utsätta dig för riktat erbjudande på just det området. Hur många här inne har skrivit någonting eller tagit en bild eller en film eller någonting som har använts av någon annan utan att man liksom känner att man har varit med och sagt ja till det? Hade ni tyckt att det hade varit bättre om ni hade fått någon typ av ersättning för detta? Hade det känts bättre då? Nej, det är, man måste fråga i förväg. Okej, det var det det handlade om. Men skulle man vilja, skulle man bidra mer? Så här, om, skulle ni bidra mer med sånt ni kan bidra med om ni visste att det fanns en utkomst från den? Skulle man ta fler bilder, filmer, skriva saker, bidra med sin kunskap och erfarenhet om man visste att man fick någon, en slant för det? Eller någon annan typ av ersättning? Vad var det fel då? Nej, men alla kan... Jag, det kanske ska nyansera vad content är. Content är ju liksom... Det kan ju vara som sagt... Det kan ju vara vad jag tycker om en produkt. Och när man gör det tillsammans med många andra samtidigt på en plattform så blir det ett slags content. Så att det finns ju väldigt många olika typer av sätt att bidra med. Så vi ska ta några sista frågor. En sista fråga. Eller innan vi rundar av kanske. Ja. Ja, det blir inte sista frågan. Jag tänkte bara, jag räcker inte upp handen för att någon använder mitt material på internet. Jag blir ju glad. Jag kan ju bli chockad också om det används på fel sätt. Jag har gjort, alltså jag delar saker. Jag gör saker som delas, som jag delar fritt med CC också. Jag blir ju glad om någon tycker att det jag har gjort är bra. Allting handlar ju inte om pengar heller. Bra, nej. Vi söker affärsmodeller bara, det är därför vi är inne på pengar. En kommentar här också. Ja, jag tänkte mer utifrån perspektivet med content och som är användargenererat. Det här handlar ju väldigt mycket om communities som, där man har ett ömsesidigt utbyte av att dela med sig. Så att, det är klart att man deltar ju på så att säga, premisser som är ganska tydliga egentligen. Jag tror inte att någon riktigt känner sig... alltså just det här, folk är kanske inte så tappade heller, utan man är rätt med på banan ändå generellt sett om man går ut och deltar. Men det är ju... Jag tror att vi har en definitionsfråga här kring det här, för det vi är inne på lite grann, det är ju det här, de mönster som skapas utan att vi märker det, det som syns när man parar data och sådana saker med varandra, och det, där tror inte jag att folk är så medvetna som du verkar tro, men jag tänker det finns ju två flera lager i det här naturligtvis. Vi måste använda de sista 5 minuterna, för jag har tänkt, de här kommer inte undan förrän de avrundar det här på något sätt, så att en minut vardra lite grann på... Vad skulle ni vilja ha ut? Nu, vi håller på att titta på framåt då. Vad skulle ni vilja se som så här visionen? Det ni vill få fram ur en forskningslandskap. Vilka landvinningar, om det sedan är teknik eller neutralitet eller vad det än är. Någonting som ni önskar er kommer ur den här utvecklingen för att det kommer att hjälpa er utifrån era respektive horisonter. Ska vi börja med Jeton? Tack. Ja, det som jag var lite inne på det också innan, att ett bra samarbete mellan de olika stegen i kedjan där vi tillsammans med alla andra kan ha så stor inblick att vi kan hjälpa användarna på deras villkor. Om någon hör av sig till mig, till oss, oavsett om det är till oss eller till internetoperatören eller något annat, så ska vi kunna svara och hjälpa dem på vägen. Och då behöver vi ha ett samarbete med alla andra parter där vi ska lätt kunna slussa dem vidare där de behöver hjälp eller kunna hjälpa dem direkt. Och det är en vision. Jag är inte säker på att vi någonsin kommer dit, men det är det vi skulle vilja ha. Det är bra, en bra vision, Magnus.
Ja, jag kan bara hålla med om det är ju det som är den stora utmaningen. Jag tror nyckeln i det är om vi lämnar bara användargenererat innehåll för ett ögonblick. Nyckeln till det är för att få en är ju att alla har samma mål, alla tjänar pengar på samma sätt. Då kan man få till ett naturligt driv i den här kedjan, tror jag. Jag tror just den här saken du tog upp tidigare, Eton, med all den här tekniken som behövs och så vidare. Jag tror att om vi ska kunna lyckas så behöver vi en standardisering som funkar på en del tekniker, va, angående DRM och distributionstekniker och sådär. Det som man ser nu är ju att en del amerikanska företag försöker låsa in användarna i sina ekosystem runt det här. Så att bättre dialog med de som de här stora företagen som styr marknaden tror jag också kan hjälpa till för att få slutanvändarupplevelsen bra. Ja, jag vet inte. Jag är ju utvecklingsoptimist. Även om jag ser många mörka sidor så hoppas jag att man just slipper här inlåsningen i det man kallar för walled garden och konstiga ekosystem där spelreglerna sätts av några få dominanter. Om Sverige ska ha en chans att bygga nya tjänster, då måste vi verkligen värna den här, om jag tjatar om det begreppet med nätneutralitet, att det är liksom ett... Vi, precis som vi rör oss i den fysiska världen så rör vi oss idag i den digitala världen, och då kan man inte bygga en massa konstlade murar där, utan det måste flyta friktionsfritt. Och lyckas man med det, då föder det ett klimat där nya innovationer och nya tjänster faktiskt kan växa fram, för det tvingar även contentbyggarna att göra sådana tjänster. Mm. Just det. Får jag kommentera den här på sista? Ja, okej. Okay. Ja, jag kanske avstängde. Det är, jag håller med dig. Samtidigt så är det ju enorma utmaningar. För om man tänker på användarna så tittar de på sin device. Det är viktigt för dem. Och de tittar på innehållet som de tänker konsumera. Och det är de två stora drivkrafterna, skulle jag säga. Jättebra. Tusen tack för en fantastiskt spännande diskussion som slår åt alla håll. Ni märker hur brett det här området är. Vi har gjort det här seminariet lite grann också för att naturligtvis möta er. Och ni har varit väldigt duktiga på att medverka. Fantastiskt. Jag tycker att vi applåderar oss själva här. Om det är så att det var svårt att prata i ett så här stort forum, vilket det är, man får inte alltid en syl i vädret, då finns vi här utanför. Om ni inte har tid att stanna, eller vi har inte tid att prata med alla samtidigt, lägg ett visitkort i en litet glasskål som står där ute, så hör vi av oss. Vi vill ha in fler synpunkter naturligtvis till vår agenda så att vi når de här visionerna. En applåd också för panelen, tycker jag. Tack.